Välkomna till min tredje video. Nu, idag ska jag spela plantera. Som ni kanske vet. Man planterar i det här spelet. Det hör man ju på namnet. Man känner snabbt åt pengar och blir bra. Det ser ni nog på den här videon. Nu låste jag upp blåbär som ni kanske såg. Som jag sa, man blir ju bara bättre och bättre. Det går ganska snabbt. Då låste jag upp äpplen och en till medhjälpare som ni kanske inte såg. Det var därför jag sa det. Där gick vi upp i level 4, låste upp han eller tog upp. Och tyvärr är det slut för den här gången. Hej då, ses i nästa video.